En liten sång innan vi släpper in de andra. Deras majestäter, konungen och drottningen. Konungens medalj från år 1800 förlänas för särskilda förtjänster inom svensk samhällsliv. 12:e storleken med kedja, ärkebiskop emerita teologie doktor Anke Jackelén för betydelsefulla insatser från Sveriges ärkebiskop. Filosofie doktor Staffan Karlén för framstående insatser inom svensk och internationellt museiväsende. Skådespelare Shanti Roney för framstående konstnärliga insatser som skådespelare. Ja, tackar för de vänliga orden. Och jag vill säga att jag tycker det här är väldigt roligt. Idag var det verkligen ganska roligt. Det behöver inte vara så tråkigt här. Det ska vara lite lätt att stå till så mycket att säga. Vi har högt i taket här. Och i en sån här organisation kan saker och ting gå fel. Men tanken är den som räknas. Och det är ni som är här som har gjort era förtjänta för de här förtjänsttecknen som ni nu äntligen har kunnat ta emot. Ibland har det lite fel, men det är tanken. Förhåll det. Och ni alla kommer från olika grupper, olika yrkeskår och så vidare. Men det är ju ni som har gjort det där lilla extra som ibland behövs och känns. Och det är mycket jag känner i det att man känner utifrån, man känner från allmänheten. Ni uppskattar på era olika ämnesområden. Och därför är det roligt för mig att ha den här möjligheten att premiera just er. Och det är väl lite så här att utan er här samlade krafter, både från och söder, öster och väster och så vidare, i Sverige, vårt avlånga, underbara land. Den här samlingen tillsammans, det är det vi skapar och bygga Sverige vidare på. Utan er, ja, då går det. Då hade det varit lite knackigare i Sverige, det är inget övrigt. Men det är väl även de här dagarna som vi alla upplever, som arkebiskopen nämnde lite grann tidigare här, att det är tuffa tider och vi måste kanske tänka och hålla om varandra lite extra och se framåt. Det är väl ändå ditt mål, det är alltid där borta. Och det är det vi alltid strävar efter tillsammans och ordnar vi till det. Och tack för vad ni gör för Sverige. Tack så mycket. Därför är ni här. Det var det. Och det de här vet jag vilka säga. Nu ser jag samma sak varje gång. Tack så mycket för att ni är här. Nu går vi andra här inne i andra delar av svenska rit. Jo, vänta. Jag kommer att ändå stå här inne och gärna hälsa på de anhöriga. Men det är ni också som har stöttat era anhöriga här. Redan gör man. Och tillsammans med er vi tar upp en sån varm applåd för att visa verkligen vår uppskattning.
Där fick ni ett kort. Jättekul. Kul när det händer lite grejer och andra också. Hur reagerar du då när du fick höra att du ska komma där? För mig att stå på scenen för live-publik och kunna en annan. Det här gör ju naturligtvis mycket går jag alltid hem. Och det här är ju ett bevis för att man har gjort det. Det här är frugan också. Frugan, kom här. Tackar.